glad Halloween månad igen allihopa. Och idag vad har jag med mig? Hallå. Expert då. Yes. Mm. Och idag ska vi spela Mario Ghost House. Yes. Start. Det kom fram ett spöke, jag visste det från början. Bu. In. Du borde nog ha lite ljud kanske. Nej, det kan kanske vara kan bli copyright, jag vet inte riktigt precis. Hoppa. Jag vet hur man kör. Jag vet hur man kör. Ska man gå det här hållet? Men jag vet hur man kör. Ja. Kunde man ducka? Eller jag vet inte hur jag kör. Det är jag som är lite. Ja, vadå? Vadå lite? Lite. Du kan ducka. Jag vet en sak. Som är rolig. Vadå för sak? Nej, jag vet. Nej. Varför har vi den där? Hopp! Hopp! Ja. Och så är det. Spöket kommer! Du ska bara titta på den. Du kan lura den. Alltså, du tittar ju mot den. Testa att lura den. Nej, du kommer dö. Run, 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 run. Oh, fan. Fuck, fuck, fuck me, fuck me, fuck me, fuck me. Oh, ja. Fy fan. Nej! Okej, vi kör. Nu kör jag. Ja, vi börjar nog från början. Run, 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 run. Fy fan. Kom igen. Nej, va? Det var den. Nu kommer han vara uppe. Jaha. Nu kan du gå upp. Nu föraktar det lite. Aha. Hoppa. Varför blir du skadad? Och så tar du konsten. Nej! Oh my god, vad svårt. Fy fan. Akta dig. Akta. Hej spöke. Hello, ghost. Vet du vad hans spöket heter? Spöket Laban. Nej. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Nej, jag fick en. Ja. Ah, ska vi fortsätta? Eller? Ja, vi får fortsätta en gång. Det är sista gången nu. Försök få han ner på. Vi kör. Det här är sista gången nu. Sen vet jag inte vad. Försök få han ner. Oh my god, oh my god, oh my god. Så ska du hoppa över den. Din törre. Nej, fan kommer man. Du måste göra. Hur fan kommer man ner? Vänta. Ah. Ska vi fortsätta eller ska vi inte fortsätta? Nej, men det går. Nej, det går inte att komma ner. Ah. Akta. Nej! Hur fan ska man komma ner? Ah. Men, va? Ska vi verkligen fortsätta? Alltså, det går ju inte. Nej. Vi får avsluta här då, om vi inte kommer vidare nu. Alltså det går ju att göra så här. Men om vi kommer ner, vi kommer bara ramla ner om vi ska dit. Det kommer inte funka. Nej, vi får avsluta här.
Ja. Då vill jag att vi då tackar vi för att de tittade på videon. Ja. Halloween gilla, Halloween kommentera och Halloween prenumerera som sagt. Så ses vi i nästa video. Så vi ser vad som händer då. Mm. Glad Halloween månad. Hejdå.